Venezuela, paradis på gott och ont. Venezuela ligger i norra Sydamerika. Som vi ser till höger så har landet en bergskedja i de nordvästra delarna och högland i de sydöstra. Om vi tittar till vänster på hela Sydamerika så ser vi hur detta hänger ihop. Bergskedjan, det är Anderna, en väldigt lång och hög bergskedja. Till höger om den så finns det sedan en sänka där sediment från Anderna ackumuleras. Och längre till höger ut de gamla kärnområdena i den här tektoniska plattan i kontinenten. Och där finns det ett stort område nere i Brasilien och så finns det ett mindre område i norr som är Guayana-skölden. Och Guayana-skölden satt för hundratals miljoner år sedan ihop med den skandinaviska skölden. Så det är inte så förvånande att vi har samma geologi i södra Venezuela som i Sverige. Nu går vi vidare och tittar på hur stort landet är. Här ska vi se i samma skala Skandinavien och så flyttar vi oss raskt ner till Venezuela i samma skala. Om ni ser på den här kartan förresten så till höger finns det en röd gränslinje och det beror på att det finns en zon där. Ett stort område där man inte är överens om var gränsen ska gå. Guayana hävdar att den ska gå på den vänstra linjen och Venezuela att den ska gå vid Essequibo-floden vid den högra linjen. Och det hänger ihop med när Holland blev självständigt från Spanien 1648 och vad som har hänt efter det. Men nu i den här presentationen så kommer jag att hålla mig till den vänstra linjen, det område som Venezuela administrerar. Orinoco-floden som vi ser här, det är Sydamerikas andra största flod. Och den rinner upp ner i Guayana-skölden och slutar ut i Orinoco-deltat. Venezuela har också ett låglandsområde som heter Los Llanos. Och så finns det norra änden av Anderna bildar kustberg. De är lite uppdelade där. Och Anderna höga bergskedjor i västra Venezuela. Och mellan där Anderna delar sig i två delar, däremellan finns det en sänka, Maracaibo-sänkan. Och dessutom så finns det Coro-formationen, ett lågt kulligt område i norr. Och så har Venezuela några karibiska öar. Det är de olika regionerna i Venezuela. Norra Venezuela, det är där de flesta bor, medan här i södra Venezuela, där är det väldigt låg befolkningstäthet, i synnerhet här i Amazonas. Detta är faktiskt en del av Amazonas regnskog och det är den mest spännande och mest otillgängliga delen. Världens mest otillgängliga punkt ligger förresten här. Och det är kanske inte så många som vet att det mest intressanta i hela Amazonas, det ligger inte i Brasilien utan det ligger i Venezuela. Här ser vi Orinocos källa nära gränsen till Brasilien. Sen delar den sig så att 1/3 av vattnet rinner neråt till Rio Amazonas och 2/3 fortsätter ut i Rio Orinoco. Så det är ett av de få ställen i världen där man faktiskt kan åka upp längs en flod och ut i en annan flod. Venezuelas klimat har många olika zoner. Vi har tropisk regnskog, tropisk monsunklimat, tropisk savannklimat som är det största området. Det finns hetöken, det finns halvöken och så i bergen så finns det tempererad höglandsklimat och det mesta då har utan torrsäsong. Och dessutom finns det alpin tundra och lite alpin istäcke, glaciär. Om vi tar och åker en tur över Venezuela nu, en snabb överflygning, så börjar vi här i Anderna, i Colombia. Så flyger vi upp till Mérida som är en studentstad, en universitetsstad och den ligger bredvid Venezuelas högsta berg, Pico Bolívar som vi ser till höger. Nu raskt upp till Barquisimeto och det här är en stad i Coro-området nära där Anderna är delade som ni ser. Så flyger vi upp till Carabobo-sjön, där ligger Venezuelas tredje största stad, Valencia, och den största hamnstaden, Puerto Cabello. Så flyger vi vidare till huvudstaden Caracas och den största staden. Och dess hamnstad La Guaira, där också flygplatsen ligger. Här är kustberg som skiljer stan från havet.
Långt bort i öster har vi Barcelona och Lecheria som är en lyxig stad nästan som Miami att bo i. Och utanför kusten ligger ön Margarita som förr var en väldigt populär turistort men som nu är ganska så övergiven efter massemigrationen. Om vi hoppar till väster så kommer vi till den här korallön Los Roques. Obebodd men en fantastisk turistö. Tillbaka till kusten. Det här är havssidan av kustbergen. Ganska så obefolkade nationalpark. Det stupar brant från höga höjder ner i djupa havsdjup. Längre västerut finns den här mangrove nationalparken Morrocoy som också är en populär turistort. Och här har vi halvön Paraguaná som har delvis ett ökenklimat med sanddynor. Och här ligger en enorm oljeraffinaderi som var väldigt viktig för Venezuelas ekonomi. Här är inloppet till Lago Maracaibo och här bodde indianerna så här på pålhus. Och därför så gav de namnet Venezuela till detta, alltså lilla Venedig. Och här ligger Venezuelas andra största stad, Maracaibo. Den största floden som flyter ut i Lago Maracaibo är Rio Catatumbo som betyder åskans hem. Och så tillbaka till gränsövergången här vid Cúcuta, Colombia och på venezuelanska sidan har vi staden San Antonio del Táchira. Och här var det som massflykten registrerades de senaste 10 åren med miljontals människor som gick till fots ut. Som jag filmade här 2019 när jag var där på besök. Om vi vänder blicken inåt Colombia upp i Catatumbo-regionen så finns det en stad som heter Ocaña grundad på 1500-talet. Och den staden, där växte upp en ung man som heter Nicolás Maduro och som blev president och som är president i Venezuela nu eller diktator. Och han är faktiskt colombian till födseln och därför är han inte kvalificerad att vara president i Venezuela men de har sopat bort allt ur arkiven. Så här är Los Llanos då. Detta är för Venezuela vad Dalarna är för Sverige. Det som associeras med deras kultur. Här finns också det här torra området med sanddynor. Det här översvämmas när det regnar. Det är savannklimat. Men när det regnar mycket så översvämmas det. Precis som öknar plägar göra. Med båt kan man komma upp för Orinoco-floden hela vägen till Puerto Ayacucho som är en indianstad i Amazonas. För att komma vidare måste man åka med kanot upp för forsarna i Orinoco-floden och så småningom kommer man hit om man vill hälsa på ett spännande ställe. Rio Autana går upp här och följer man den så kommer man till den här Piaroa-byn och i bakgrunden har vi berget Autana som är deras heliga berg och som faktiskt har figurerat som inspiration till Avatar. Världsträdet, det här är enligt deras mytologi världsträdets rot, det som står kvar efter att den blivit kapad. Och detta har faktiskt inspirerat enligt min sagesman. Om vi fortsätter upp för floden Orinoco kommer man till Yacapaná som är ett annat vackert berg här. Ett av många, det finns över 100 sådana plana berg i en nationalpark. Men vi ser något märkligt här, det är en massa vita fläckar. Och detta är olaglig guldbrytning som har pågått i många herrans år. Om man åker ända längst ner i söder i Amazonas kommer man till gränsen till Brasilien där det här höglandsområdet ligger. Och här ligger Pico de Neblina, dimtoppen som är Brasiliens högsta berg. Som ni ser här så finns det alltså gott om sådana här plana berg som är bildade av det här kvartsitlagret när det eroderas. Förutom de plana bergen så finns det också de här granitintrusionerna som har motsvarighet i Skåne också. Och här är La Gran Savanna, den stora savannen. Och till höger har vi berget Roraima som man ser från vägen till Brasilien. Det är ett väldigt karaktäristiskt berg och mycket känt. Om man fortsätter norrut här så kommer vi förbi ett område med gruvbrytning. Och det är illegal guldbrytning också som förstör naturen väldigt mycket.
Uppe i norra delen här så ser man det mycket avskogning av regnskogen. Eller savannen är det ju här. Men det finns också naturreservat här. Det här är Canaima, södra delen av Canaimas enorma nationalpark. För att komma hit så måste man flyga från Caracas. Och då landar man här. Där det finns en turistby vid flygplatsen. Därifrån får man gå upp till ovanför de här fallen och ta en båt upp i bergen in i den här platån förbi forsarna. Och då kommer man till det här stället, Salto Ángel, som är världens högsta vattenfall, nästan 1000 meter högt. Men nu återvänder vi till civilisationen och där uppe har vi Yuri kraftverksdamm. En enorm damm som genererar en stor del av Venezuelas energi när den fungerar. Men det är, på grund av slarv och korruption så fungerar den dåligt och det är mycket strömavbrott. Och här ligger den enda bron över floden Orinoco. Men nu hoppar vi tillbaka till Caracas. I den här delen av Caracas ligger Petare som är Sydamerikas största kåkstad. Som kontrast till det så finns det en golfbana här mitt i centrum och det bor många rika. Det bor mycket rika människor i Caracas, en enorm rikedom även nu under revolutionen, speciellt nu. Och här ligger presidentpalatset Miraflores, här står diktator Nicolás Maduro och pratar. Och bakom det finns det mera kåkstäder. Här uppe i bergen ligger något som är väldigt känt för venezolaner, Colonia Tovar, en tysk inspirerad stad där det är mycket tyska saker. Och en sak som jag vill nämna också det är att Venezuela har ju en inhemsk religion enligt Vatikanen, det är inte jag som hittar på, och det är Maria Leonza som enligt traditionen bor i det här berget, Montaña de Sorte. Som ni ser här så är det här ett väldigt bördigt land, Yaras land, Yaracuy. Och det här har en inspiration från indianerna som är uppblandade med de vita och negrerna. Nu ska vi gå och titta lite på historia. Christopher Columbus kom till Venezuela 1498. Och sen 1648 så fick Nederländerna självständighet och med dem så skapades gränsen där till Guayana och Nederländerna fick också Curaçao, Aruba och Bonaire. Och nästa stora händelse det var ju självständighetsproklamationen i Caracas den 19 april 1810. Det var det första i Latinamerika, den första kolonin. Och sen året efter, den 5 juli 1811, skrev de under självständighetsdeklarationen och det är därför Venezuelas nationaldag. Snabbt framåt, 1948 så har oljan gjort att Venezuela är världens 4:e rikaste land. På 1950-talet så var Marcos Pérez Jiménez diktator och han störtades den 23 januari 1958 och då blev Venezuela en demokrati och har i årtionden varit demokrati som fungerat. Men den 4 februari 1992 så försökte Hugo Chávez att göra en militärkupp. Han blev fängslad men frisläppt och 1998 blev han vald president. Och efter att han installerades 1999 så har det inte varit något mer regimbyte i Venezuela. Den nuvarande regimen är allierad med Kuba, Nicaragua, Ryssland, Nordkorea, Iran, Syrien och har ingen intention att släppa ifrån sig makten.